Trappan tog slut efter 9 steg och Saga stod på plan mark. Hon fann den skrovliga väggen in till trappans slut och följde den fram till några utstickande trähyllor. Hon granskade hyllorna med ljuslågan. På flera av dem stod det glasburkar med otydliga substanser som flöt runt i grumliga vätskor. I en såg hon taggiga bollar och i en annan kunde hon urskilja grodfötter. En hylla var fylld av kärl med obskyra ting. I ett av dem låg tovor av färglöst hår, i ett annat fanns pyttesmå skärvor som såg ut att vara avklippta naglar. Hyllan längst ner täcktes av stängda behållare, knivar och verktyg av olika slag. En svag vindpust for förbi Sagas öra och lågan i hennes hand slocknade. Hon vände sig hastigt om och lät ljusstumpen falla till golvet. Vem där? Viskade hon. Vilka är ni? Vi fick aldrig några namn. Saga stirrade ut i mörkret och kunde efter ett tag urskilja ett svagt blått ljus. Hon kisade och flera ljusfläckar uppenbarade sig en efter en. Vad gör ni här? Frågade hon. Fast för alltid snärjda. Hur kom ni hit? Ljusen fladdrade och kom närmare. Det ekade i munnen på varandra. En strimma av liv så kort, hastig död och sedan bort. Råa kroppar tuggade och svalda, benen i jord och glömska begravda. Jag heter Talia Pollack och jag har skrivit den här boken, Saga Svärd, omskakare och världsresenär. Saga förlorat den personen som betyder mest i hennes liv, hennes tvillingbror Fabian som dör i en olycka. Kort därefter så upptäcker hon att hon kan resa mellan olika världar. Hon får höra talas om att det är en storm på väg som kommer att skaka om världen, världarna och allt däremellan. Samtidigt som svartkonstnären samlar sina krafter så kommer Saga mer och mer underfund med sin egen roll i det stora världsaltet. Saga trampade sönder stearinljuset just som Boko kastade sig mot henne med ett vrål av raseri. Med en snäv rörelse lyckades hon komma runt honom och sökte efter trappan. Hon stapplade uppåt. Bokos fingrar famlade längs hennes vader men hon sparkade sig fri. Hon flydde ut ur spegelrummet och rusade vidare ner mot foajén. Inuti huvudet var ett enda virvar. Allt hon kunde tänka var att hon måste ut. Hon slet upp ytterdörren för att springa allt vad hon orkade rakt ut på heden bort från Bokos hemska svartkonst. Hon störtade ner för verandan men stannade tvärt. Framför henne, insvept i den tjocka dimman, var en armé av människor. Med orörliga och slappt framåtböjda kroppar stod de vända mot huset med vita stela ansikten. Ögonen var rödsprängda och kläderna hängde i trasor. Vissas munnar stod vidöppna med saliv rinnande nerför hakan. Saga såg förskräckt på de uppsvällda kropparna. Flera av dem var täckta av blod och otäcka sår. Andra saknade armar. Någons huvud var nästan helt borta, som en stor bit av skallen hade tuggats av. Ögon hängde från sina hålor och tjock vätska droppade från varenda hål på deras kroppar. De tänder som fanns kvar var svarta och halvrutna. Horden av kroppar fäste sina tomma blickar på Saga. De sträckte ut sina armar och pressade fram dova läten ur halsen samtidigt som de närmade sig varandra med stapplande steg. En våg av ruttet kött, maskätna inälvor och gammal avföring slog emot henne. Det var ingen av tvekan om saken. Det levande döda var där. Ah! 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 Ah!